Jag åt inte så mycket. Mm. Vad går det? Hälften kom på golvet liksom. Oj. Nu törs man inte. Jag tar med den. Hallå. Du kan fastna på någonting. Jag sitter och stirrar liksom. Man inte att bryta blicken. I tv kan man fastna väl som vina. Säkert. Ja, du ska se den här. Och sitter och stirrar i tvn. Så som du sitter i mobilen. Oj.